andra hållet. Fint du blir, Jonas. Tack Aira, du är en ängel. Jag vet. Du, vet du vad vi ska göra i vår? Nej. Vi ska göra trädgårdsteva. Trädgårdsteva? Jajamensan. Om allt som har med trädgård att göra? Om allt som har med trädgård att göra. Ska vi köra? Okej, jag är med. Vi kör. Ja. Hejsan allihopa! Välkomna till Trädgårds-TV. Idag tänkte vi prata lite om gräs. Och inte vilka gräs som helst, utan de gräs vi har framför oss. Ja. Aira, vad har vi framför oss? Vi har halvgräs och vi har vanligt gräs och vi har dessutom en bambu. Men vi kommer inte att tala om bambu idag, utan vi ska tala om de gräsen som snart behöver tillsyn i trädgården. Gräs har blivit väldigt populärt de senaste åren. Att ha vackra stora miscanthusgräs, väldigt högt prydnadsvärde. Det är många som införskaffar sig det. Det viktiga att tänka på är att på hösten så står de och är väldigt fina. Och på senhösten så blir de lite halvvissna, men de står ändå fint och där är vippor. Och fram nu i mars någonting så ser de ut så här. Och det är jättetråkigt. De ser jättetrista ut. Och man är så sugen på att bara sätta sekatören i dem och bara klippa ner det helt och bort med allt skräpet. Mm. Men då gör vi det. Nej, det ska du inte göra än. För okay. De här är nämligen, det är så med gräs att de är som sugrör. De är rörformiga. Okay. Och om du klipper av dem nu och så regnar det, så kommer det regn ner i roten och då ruttnar den. Och då har du otur så gör den det. Den behöver inte göra det, men oftast så tar den skada. Och har du dessutom ännu mer otur så blir det 9 minusgrader på natten. Mm. Och då sprängs rötterna sönder. Som vi hade i natt till exempel. Som vi hade i natten, vi hade 9 minusgrader. Hade du klippt dem då så hade de varit... kunna överlevt, men det är dumt att riskera det. Okay. När du klipper dem, du ska vänta och klippa dem till de ser ut så här. När de har kommit upp så här mycket grönt, det brukar vara någon gång i slutet på april, nere i Skåne i alla fall. När de har kommit dit, då kan du sätta sekatören i dem. Mm. Har du inte kommit någon sånt här i april och inte i maj heller, så ska du vänta. Man kan vänta ända till midsommar ibland, innan man ser de här gröna. Så hoppet är alltså så inte hoppet ytare. Är inte ute bara för att det är någonting, utan nej, vänta och sen så kommer det. Okay. Jag hade själv miscanthusgräs som 8 stycken. Jag trodde alla var döda, men 5 hade överlevt. De kom vid midsommar. Mm. Och i augusti var de jättefina. Då ser de ut så här. Nu kan du få prova att klippa en sån här. Nu ska man egentligen inte göra det, men nu är vi i ett växthus så att vi kan göra det. All right. Och när man klipper den så tar du stadigt grepp, ja. Och så klipper du precis. Och det är ganska bra att handska på sig faktiskt, för att det är väldigt lätt att skära sig. Man märker kanske inte när man klipper, man märker det sen på kvällen. Vi har en god vän, Mats Krok. Han är en jävel på gräs. Han är duktig på gräs och bambu. Kan man säga att han är en jävel på gräs? Ja, han är expert. Han brukar säga att den här kompisen... Ja, korta det. Ja, pampasgräs. Den är fin. Den ska man aldrig klippa utan handskar. För den är rakbladsväs. Ja, och vad jag känner här så... Den är som sandpapper. Ja. Och det är väldigt lätt att få, då skär man upp hela fingrarna och händerna. Så men en sån här rackare, den så hade jag inte velat klippa. Nej, alltså ser den ut så här på våren skulle inte jag klippa detta heller. För att här är den väldigt grön och fin. Däremot de här vissna stänglarna hade jag klippt ner. Men inte än, jag hade väntat tills det var så pass långt gånget på säsongen. Mm. Alltså fram i slutet på april, början på maj innan jag hade rört dem. Det är vattnet som är... Ja, det är vattnet som de inte klarar. De vill ha det väldigt, de vill ha fuktigt men väldigt väldränerat. De gillar inte att stå i fukt. Nej. Och sen... Hur ser rötterna ut på du kan kolla. Sen är ju pampasgräs väldigt, väldigt fin. Högt prydnadsvärde. Men den är väldigt känslig. Vintertäck den gärna. Mm. De har väldigt fint rotsystem. Det jag har hört är att om den står i vatten, med fötterna i vatten som man säger, då kan den rötterna sprängas. Ja, och det är väl sådan dör. Ja, och den klarar inte av det kalla klimatet vi har då. Nej. Och på tal om vatten då, så har vi en annan kompis som gillar vatten. Vad är det här för någonting, Aira? Oh, en papyrus. Ja. Fin. Papyrus, som man hittar Moses i. Ja, Moses man säger ju Moses i vassen, men egentligen skulle det varit Moses i papyrusen. Vet du hur den fortplantar sig? Nej.
Jo, det är ganska enkelt. De här, när de är innan de blir torra så är de mjuka och blir de tyngre och tyngre. Så täcks de här ner och ramlar ner i vattnet. Och när den står så i vattnet så kommer det nya skott och så slår den ut här. Så blir det en ny planta en bit ifrån så fortplantar den sig utåt. En planta som fortplantar sig. Vad smart. Häftigt. Och vill man simulera det själv hemma så klippa av ett gäng. Nu på våren eller? Nej, det ska man göra på hösten. Ja. Ska man göra när de får, precis när de blommar liksom. Ja. Kör ner dem i en spann och så kommer nya plantor. Nya plantor. Så kan man plantera dem. Billigt och bra. Häftigt. Billigt och bra. Häftigt och coolt. Något annat att tänka på med denna? Nej, den tål ju inte frost för 5 öre. Nej. Så att den så sätter vi undan. Då kan det vara att ta egna sticklingplantor kanske. Ja. Den här. Där har vi Carex, ett halvgräs. Okay. Den här har ju inte rörformiga, precis som nu de här har. Eller nu ska vi titta på den. Som de här andra. Vi kan ta den här. Vi ska inte sen, nu gräver vi, klipper vi ner den. Precis. Här har vi ett riktigt rör. Ett sugrör. Utan Carexet har lite mer trekantiga, så, så att därför kallar man det för ett halvgräs. Den här är vintergrön. Väldigt trevligt. Vi har inte mycket som är vintergrönt här i Sverige på så sätt, så att den här plantar många sådana här som marktäckare kan vara väldigt, väldigt dekorativt. Mm. Kul att ha någonting som inte vissnar. Ja, väldigt tacksam. Carex faktiskt. Och sen har vi blåsvingel också. Är den också vintergrön? Oftast. Nu har den stått i växthus så att den är ju väldigt, väldigt fin. Mm. Den är lite blågrön på vintern och kan vara lite visset i det, lite blandat. Jag tror det är ett gräs som man kan klippa ner den, men själv brukar jag bara dra med fingrarna och dra bort. De vissnar bladen så lossnar de direkt. Och det som lossnar ska bort och det som är kvar kan vara kvar. Och sen blir den fin igen. Och det är så med många andra såna här gräs. Vad har vi här för någonting? Här ser har vi också en ska vi titta, det är en festusa. Ja. Och den ska du, den bara dra, ska jag dra så här också, få bort det där lite vissna som finns. Men man kan vara ganska hårdhänt och bara ta liksom krattan och refsa ner i. Ja, lite grann så kan du göra på en sån. Så den får sig en liten tupering kan man säga. Frisering. Ja. När det gäller färger på gräs och liksom kombination. Ja. Kan man kombinera? Kan man ta och kombinera liksom, den här gillar jag, den är lite silverblå grå. Den är väldigt, väldigt vacker. Man kan ju ta, vi har några exemplar här. Sätter man tillsammans till exempel. Ja, vi håller upp dem så. Ja. Blåsvingel. Kan sätta en sån här krika också. Mm. Nu blir ju blåsvingen inte så hög, den blir bara en 30-40 cm. Så kan du ha den som marktäckare, så den täcker marken. Och sen kan du till exempel ha ett sånt här kalamagrostis, det här är overdam, danskt gräs. Så kommer att växa upp och bli rätt så högt. Mm. Kan stika upp som en solitär i en sån rabatt. Mm. Och här har du lite det här friskt grönvita med en vit rand. Mm. Och den här lite blåaktiga tonen, så det blir väldigt, väldigt dekorativt. På tal om rand, så skulle jag vilja rikta lite kritik mot dig. Jag fick en planta av dig för en 5-6 år, randgräs. Oh. Den vill jag inte tacka för. Oj, förlåt. Och, den sprider randgräs, sig ganska bra. Randgräs är väldigt aggressiv. Ja. Otroligt dekorativ. Ja. Ja. Får grön och vit randiga blad. Väldigt, väldigt fint. Men den har en liten nackdel. Den sprider sig med utlöpare och den sprider sig fort. Och om man inte begränsar den direkt, så får man ett, kan man få ett problem. Såvida man inte vill ha sån i hela trädgården. Mm. Ofta vill man inte det. Inte i hela trädgården. Inte i hela trädgården. Men tack Aira, det var jättesnällt av dig. Nu har du många plantor du kan gräva upp och dela med dig. Kanske skulle sälja det här på plantstolen. Nej. Nej. Nej, de är fina. Man kan ha dem i kruka. Själv, jag försökte utrota mitt för då 5 år sedan. Det är ungefär när du fick din planta. Mm, tack. Och de, jag hittar fortfarande små plantor i trädgården. Mm. Senast i höstas så grävde du upp en liten tus. Men då satte jag den i en krika. Och den kan mycket väl stå i en krika och vara jättefin. För den är otroligt dekorativ. Och den blir bara vackrare om den står i skugga. Mm. För att då kommer de här färgerna fram på bladen lite mer. Det jag har märkt med dem är att när man planterar dem i en krika så blir de kompaktare och inte så höga. Medan när de är på friland så drar de iväg och vill nästan stå lite för sig själv. Precis. Så plantera dem i krika, vill du ha dem i rabatten, så kan du plantera dem i en sån här krika där det är dräneringshål i. Låt kanten på krikan sticka upp en bit så här i jorden. Så att inte de här utlöparna kan komma ut på sidan. Så begränsar du den. Jaja. Så kan du ha en sån i rabatten som men, är solitär. Men då har jag en fråga till dig. Mm? Varför fick jag inte det tipset för 5 år sedan? Det tänkte inte jag på nu. Vi tackar så jättemycket för oss. Det var allt för oss här idag. Och vi ses igen. Ha det gott.